Vi hade problem med differenser och vi hade driftstopp som påverkade oss väldigt mycket. Det är mycket felplock, mycket felskick till kunder. Det var stora utmaningar egentligen på alla områden. Jag heter Stefan Edberg och jag jobbar som operativ chef på Kids Brand Store. Jag heter Andreas Witzky och är lagerchef. Vi är en e-handlare som säljer tonårskläder på nätet. Bitlog för oss är ett bra samarbete med en bra leverantör. Vi tyckte att det var ett väldigt bra VMS-system. Det passade oss på alla sätt. Vi gillar att man jobbar i iPads och vi upplever att det går väldigt smidigt och det är snabbt att lära sig det. Innan vi hade Bitlog så arbetade vi med papper. Vi har framförallt gått över till att jobba med iPads. Vi har gått från cirka 55 rader i timmen som vi hade innan vi implementerade. Nu ligger vi på ungefär 80 rader i timmen skulle jag säga. Det är enklare, det är smidigare och säkerheten är mycket större idag. Implementationen för vår del av Bitlog, den gick på 6 veckor. Det måste nästan vara någon form av rekord. Vi visste att vi ville ha det gjort innan Black Friday och därav satte vi ribban ganska högt för att nå i mål med det här projektet. Bitlog har varit till hjälp inom framförallt lagerverksamheten och alla processer egentligen på lagret. Vi har koll på alla saldon. Vi har inga saldodiffar. Och även kundtjänst har ju lättare att hjälpa kunderna helt enkelt. Servicen från Bitlog är ju grymt bra. Jag tycker att vi har en bra dialog med dem och de lyssnar på vad vi säger framförallt. Vi vet att vi har startat en resa med ett företag som vill växa med oss och det är otroligt viktigt.